Hej hej! Daniel Högvall heter jag, är en av juridikläraren här på Katedralskolan i Växjö. Jag ska prata lite kort om kursen Rätten och samhället. Eh, Rätten och samhället är ju då som ni kanske förstår en, en juridikkurs. Eh, av titeln kan vi dock utläsa att den handlar ganska mycket om samhällsvetenskap också. Eh, först så tänkte jag säga några ord om vad juridik är. Då. Samhällskunskap tror jag att de flesta har en hyfsat bra koll på vad det är. Men juridik kanske är lite nytt för några av er. Eh, juridik är läraren om rättsreglerna. Rättsregler, eh, till exempel lagen. Och lagen är vår viktigaste källa eh, när vi jobbar med, med juridikkurserna. Eh, så att där kan man väl eh, säga då eh, att eh, vi jobbar en hel del med att tolka och tillämpa lagstiftning. Det är naturligt i alla juridikkurser. Vi tittar på hur de ska förstås i ett sammanhang och hur vi kan tillämpa de här rättsreglerna eller tillämpa lagen för att lösa olika typer av problem. Det finns andra rättsregler eh, som vi jobbar lite grann med i kursen också, till exempel någonting som vi kallar för rättspraxis, alltså hur, hur brukar domstol döma i olika scenarier? För det påverkar också hur, hur vi liksom använder juridiken, hur den praktiskt används. Men störst fokus är på rättsregeln lag. Eh, juridik är problemlösning, så vi jobbar med att att lösa olika typer av problem. Och i den här kursen, eftersom det då är något slags möte mellan samhällsvetenskapen och juridiken, så handlar det om juridiska problem som är kopplade till, till samhället vi lever i. Jag kommer komma in på, att exemplifiera här alldeles strax, vilken typ av problem det kan vara. Men som sagt var, juridik är en problemlösningsmetod och det som är lite kul är att det är samma typ av problemlösningsmetod som vi använder här och som man sen använder på universitet och högskola när man läser juridikkurser. Och som den yrkesverksamma juristen jobbar med i sitt vardagliga arbete. Så att metoden egentligen i grunden är samma oavsett om det är du som läser din första juridikkurs eller om du har jobbat som justitieråd i Högsta domstolen i 30 år. Det är samma liksom metodik vi använder för att lösa problemen. Sen är det såklart att det är lite olika nivåer och svårighetsgrad på det. Eh, ja, vem ska läsa det här och varför ska du läsa den här kursen? Ja, det är om du tycker att du har ett intresse för att förstå samhället lite bättre. Eh, jag är också samhällskunskapslärare och, och eh, samhällskunskapen behöver vi göra för att fungera som samhällsmedborgare. Och jag slås ju av, eftersom jag också är juridiklärare, då, hur mycket juridik det är i samhällsvetenskapen, fast vi sätter inte riktigt ord på det. Vi, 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 vi utgår inte från den typen av källor som vi utgår ifrån i juridiken. Eh, så när vi i samhällskunskapen pratar om, till exempel som jag ska prata om här alldeles strax, konstitutionell rätt eller ja, men grundlag. I samhällskunskapen så pratar vi om grundlagar utifrån ett perspektiv hur samhället styrs och vilka rättigheter och skyldigheter vi har och sådär. Det tittar vi på här också, fast ur ett juridiskt perspektiv. Så vi utgår liksom ifrån från lagtextperspektivet. Och vi jobbar med då att tolka, analysera, bearbeta och lösa samhällsproblem utifrån juristens metod. Vi blir allmänbildade när vi läser juridik. Jag vill hävda att det är svårt att liksom förstå på riktigt samhället och hur samhället fungerar, sånt som vi kanske då räknar som någon slags allmänbildning, om vi inte förstår den bakomliggande juridiken. Så eh, du får gå och rösta i riksdagsval till exempel, absolut. Och för att du ska kunna göra det på ett, liksom, ett allmänbildat och insatt sätt så behöver du också ha kunskaper om den bakomliggande juridiken. Även det ska jag försöka exemplifiera med lite strax. här. Eh, om man gillar att jobba problemlösande så är juridik också någonting som tror jag kommer tilltala ganska mycket eftersom det handlar om att identifiera och bearbeta och lösa eh, problem. Och sen är det väldigt intressant och roligt såklart. Jag älskar juridik och det är klart eftersom jag jobbar med det. Men jag tycker faktiskt att jag ser det hos er elever också, att ni, ni tycker ofta att det är roligt att grotta ner er i problem och, och, liksom, och sen komma ut i andra änden med en lösning. För det finns nästan alltid liksom en juridisk lösning på ett problem. Sen kanske det finns andra dimensioner av problemet som inte har med juridik att göra, men, men en del av, en dimension av problemet kanske vi kan lösa med hjälp av juridiken i alla fall. Ja, nu kommer allting på en gång, men så får det vara. Eh, vad är det för typ av problem vi jobbar med då? Men till exempel så jobbar vi med, med straffrätt. Och Straffrätt är ju superintressant. Det handlar ju om, om brott och straff, men vi tittar på det ur juristens perspektiv. Så att här handlar det inte så mycket om frågor om, om varför begår människor brott och, och eh, liksom vilka, vilka metoder finns för att motverka brottslighet och sådär. Det är mer kriminologiska kurs, eh, frågor. Och det finns ju då en kurs i kriminologi som man kan läsa om man vill. Om man är bara intresserad av den typen av den sidan av brottslighet. Vill man förstå den juridiska sidan av brottslighet så är det här en jättebra kurs. Eh, vi lär oss om brott och vi lär oss också hur rättssystemet reagerar på brottslighet. Processrätt är också en eh, svar på frågan om, om hur rättssystemet reagerar. Processrätten innehåller till exempel regler om hur en förundersökning går till vid ett brottmål, vilka redskap, vilka verktyg som polis och andra myndigheter har att tillgå. Här diskuterar vi massvis med problem kopplade till till, till exempel gränsen mellan mänskliga fri och rättigheter å ena sidan, och en effektiv rättsapparat på den andra sidan. Vi vill ju, ha liksom, vi vill ju att brott som begås ska få en, en lösning, en juridisk lösning, och att den som har begått ett brott ska ställas till svars för det. Samtidigt så värnar vi ju personlig integritet till exempel. Så här diskuterar vi frågor som hur långt får man gå i husransakan, i hemlig övervakning, telefonövervakning, kameraövervakning, eh, kroppsvisitering, den typen av frågor som är superintressanta för att förstå liksom det politiska samtalet, men också förstå hur samhället fungerar. Att det är lätt och instinktivt tänka att ja, men det är klart att vi ska göra allt vi kan för att knäcka brottsligheten. Men vad förlorar vi då i andra änden på det, eller vad riskerar vi att förlora på det? Och bakom detta så finns det juridik. Eh, jättemycket. Så processrätten är en naturlig följd på det här med straffrätten. I processrätten så jobbar vi också med, med tvister. Alltså som då inte handlar om att en människa har begått ett brott, utan att det har uppstått en tvist mellan två parter. Till exempel i ett avtal eller vad det kan vara. Och så tittar vi på hur, hur jobbar man då från rättssystemets håll med att lösa de här tvisterna. I konstitutionell rätt så handlar det då om grundlagsreglering. Och här är vi inne på frågor som verkligen är relevanta om du vill förstå hur samhället fungerar. Här diskuterar vi till exempel då, eh, gränsdragningsproblematik mellan det fria ordet, alltså till exempel yttrandefriheten, och olika typer av begränsningar av yttrandefriheten, som hets mot folkgrupp, eller förtal eller vad det kan vara. Hur långt kan vi gå i begränsningarna av det fria ordet innan vi kan säga att den svenska demokratin är ett minneblott? Så det här handlar liksom om, om grundlagsreglerad demokrati. Jättemycket i den konstitutionella rätten. Men såklart också hur, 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 hur ett land som Sverige styrs. Eh, och det tittar vi ju på såklart i samhällskunskapskurserna också, men här har vi då juridikfokuset och tittar på det utifrån ett grundlagsperspektiv. Internationell rätt eh, handlar om, om den juridiska sidan av Sveriges internationella relationer, står det här. Alltså att att eh, olika typer av internationella överenskommelser kan ibland verka sida vid sida med den svenska lagstiftningen, och ibland faktiskt också övertrumfa den svenska lagstiftningen och gälla framför den svenska lagstiftningen. Eh, så här tittar vi på den typen av, vad ska man säga, eh, ja, problem som kan hanteras då ibland på en nationell nivå, och ibland på en internationell nivå. Och att ganska många av de problemen som vi har där finns det faktiskt en, en, en lösning på internationell nivå. Framförallt allt så gäller det detta inom, inom vårt EU-samarbete till exempel, där vi har jättemycket regler kring olika saker, hur det ska lösas och vad som gäller i olika sammanhang. Och, så där. och de här flyter ju såklart ihop. Det finns tydliga kopplingar mellan konstitutionell rätt och internationell rätt, och straffrätt och processrätt i att de, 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 ett, pro, ett straffrättsligt problem kan liksom ha beröringspunkten med den konstitutionella rätten. Till exempel så har vi i, i en av de svenska grundlagarna, regeringsformen, så, så, så har vi den så kallade legalitetsprincipen. Det vill säga att eh, du kan inte dömas till ett eh, straff om du inte har begått ett brott. Och vad som är ett brott måste stå i lagen. Och för att det ska vara ett brott så måste det finnas ett straff kopplat till det. Så det är en konstitutionell eh, reglering av det som sen blir straffrätten. Då. Ja, jag vet inte om jag har gjort det hyfsat begripligt vad den här kursen går ut på, men det är, det är mötet mellan samhällsvetenskapen och juridiken. Superspännande kurs, tycker jag.